Inte minst på grund av UNESCOs rekommendation om öppna utbildningsresurser, är öppna utbildningsresurser en fråga för universitet världen över. Strategierna som tas fram för detta är olika. Det finns nationella strategidokument och åtgärder och sådana på institutionell nivå. Först och främst handlar det om engagemanget för öppna utbildningsresurser och att det är viktigt. Finansiering annonseras ofta ut samtidigt. Det handlar ofta om att bygga upp kompetens och infrastruktur för öppna utbildningsresurser. Hitt hör även till exempel webbplatser, där man kan publicera öppna utbildningsresurser, så kallade repositories. Men det kan också finnas erbjudanden som stödjer sökningar, eftersom de använder metadata. Jag känner Österrike särskilt väl. Därför skulle jag i den här videon vilja beskriva situationen i den österrikiska högre utbildningssektorn. För några år sedan utfärdade en arbetsgrupp en rekommendation om öppna utbildningsresurser vid österrikiska universitet. Under de senaste fem åren har många av de projekt som beskrevs då genomförts i universitetsnätverksprojekt. De fyra deltagande universiteten har skapat sina egna plattformar för öppna utbildningsresurser. Medlemmar av universiteten kan professionellt publicera och arkivera öppna utbildningsresurser där. För att andra lätt ska kunna hitta de öppna utbildningsresurserna samlas metadata in och görs sökbar. Du kan därför specifikt söka efter öppna utbildningsresurser från österrikiska universitet på plattformen. Något som inte finns någon annanstans i världen. Universitet i Österrike kan också få ett certifikat för sin verksamhet på öppna utbildningsresurser. För att göra detta måste de bland annat visa att de har en strategi och ett sätt att professionellt publicera öppna utbildningsresurser. Och det är viktigt att bevisa att de har kompetenta släktingar. Det är nu över 100 personer som har gått en omfattande fortbildning. Österrike har också publicerat en nationell strategi för Open Science som tydligt tar upp öppna utbildningsresurser. När det gäller situationen i Österrike, i andra länder främjas också öppna utbildningsresurser inom högre utbildning annorlunda. Om några år kommer vi att se vilka åtgärder som var särskilt användbara. Av min erfarenhet kan jag rapportera det går inte snabbt och alla intressenter måste involveras. Och alla måste förstå varför öppen och fri tillgång till utbildningsresurser är så viktig för högre utbildning och samhället.